Vintercykling är ju jättehärligt. Dels får man massor med vardagsmotion. Man kommer pigg till jobbet. Och man slipper ju faktiskt att skrapa brutorna på bilen. Helvete. Klä sig bra. Bra mössa under hjälmen. Och vinterdäck. Det är en bra trygghet när man cyklar. Så det rullar på bra tycker jag. Och det här gör man ju av många skäl. Dels av miljöskäl. Att det släpper ut mindre. Men också att man får en bättre motion och man får röra på sig i sin vardag.